det tar nog. Och förstör den andra muren också. Hallå kung. Vikingar slutar raida snart så vi kan liksom få pengarna att rulla mycket bättre i det här landet. Vem mer får vi låsa in? Bryr jag mig om den här provinsen eller kan jag bara tänka mig att äga den för tillfället? Ja, yeah, probably. 94% chans. Då råkar jag låsa in dig. Va? Va? Vem fan var det jag... Jag är inte en tyrann nu, va? Vänta, vi måste kolla. För jag förväntar mig inte att det var han jag skulle låsa in. Men nu har vi tydligen låst in den här jävla... Outrage by succession law change. Håll käften. Det var bara därför du kunde ärva. Nu testar vi andra. Det var ju dig jag ville låsa in. There we go. Därför att han inte gjorde revolt så tror jag att han inte får revoket heller. Njut att vara där inne då. You can ransom. Ja, oh yeah, 70 spänn, det behöver vi inte. Kommer du ihåg förr i tiden när vi faktiskt behövde 70 spänn hela tiden när vi var kidnappade folk? Ja, det var tider det. En ny gubbe för att gå ut på nya äventyr. Jävlar, vad serben har slått sig upp. Fan, det verkar ju vara en positiv framtid för er. Vilket man kan se, mer kan säga om man löner då. Är det några faction överhuvudtaget? Nej, vi har brutalt slagen i varenda faction i hela landet. That's good. Jag skulle gärna vilja att han blev utsläppt ur fängelset och han är arving. Men du har ju en dotter i alla fall, det är ju trevligt. Älst är det också tydligen någon anledning. Öj, vi Walls blev färdig här. Men varför får vi inte bygga mer? Ah just det, vi har inte teknologin för att bygga hur mycket vi vill i alla provinser. Oxford kommer vi behålla på grund av att... Fast den här skulle vi också kunna göra jävla vad pengar vi hade i den här. Ja, kör, då kan vi bygga den här också som basically var en av våra första provinser. Baracker, det är bra det. Mer folk som kan du. 700. Eller vänta, hur blir en max vi kan få in här? Ja, 750. Men that's a good fucking deal. Om vi kan få varenda provins i oss 750 och så äger vi 10 stycken. Ja, väl. 7500 soldater. Det, då kommer de inte våga käfta emot särskilt mycket kan jag tänka mig. Om 8 år får vi ändra lager igen. Det betyder nog att vi skulle, nu när vi ens har försäkrat om oss att vår rule is divine. Så kan det faktiskt vara en idé. Fortfarande inte presto. Dirty hands. Dirty Frank. Hey, prospers. Kent prospers. Det var lite roligt för de hade ju varit raided i 100 år. Men I guess it is. Kan du typ bli utsläppt? Kan jag få ransom när den här jäveln? Eller det är ju ens min släkting. Nej. Yeah, I'm probably gonna die. Doktorn! Rädde livet på mig. I'm not sure he did anything. Ah shit. Den här febern kommer inte vara trevlig om den utvecklas för mycket. Nu har jag huvudvärk här då. Det gör ont. Treat me. Lindin mig wasabi. Ät upp mig på en sushi tallrik. Jag gör vad som helst. Lär dig om kyrka. Där finns det mycket hemska saker. Hur inkompetent är du egentligen? Kom igen, jag måste bli räddad. Jag har ju... Oh god, jag har fått utslagar också. Ja, oh, minor symptom treatment. Ja, det var roligt att du gjorde någonting. Det värsta att jag är depressed på den här skiten då. I will seek treatment. Yeah, dog. Nu är jag en inlåst kung istället. Och den som är min regent är den som har mig inlåst. This is really good. Jag tror faktiskt att vi får upp våra points direkt när vi låser upp. Will you have new technologies? Oh my god, vi kan äntligen öka legalism. Vadå, ärvde jag points från den här jävla banditen? Vi kan öka allihopa. Den ska upp. Den ska upp. Oh baby, det där satt så jävla gött. Och sen var det improved keeps, eller var det... Nej, det var... Den här vi vill upp. Det betyder att vi kan göra mer soldater i vårt main kapital. You can usurp one title. Yeah, I know that, but who the fuck cares? Vi har 10 provinser. Vi kan inte riktigt ta det, men jag tror att om vi kommer ut härifrån att det inte blir någon bekymmer. Ask to ransom. Has fucking hell. Han tycker inte ens ransom med mig. Släpp ut mig när jag låser in dig i fängelsehörna, din jävel. Jag vet att jag claims på din title och jag kan usurp den också ifall det är det du vill. Vet du vad? You know what? Du äger väl bara en county? Nej, du ägde ett par va? Vi får kolla lite mer specifikt. Vad är det du äger? Du äger alla de här. Jag ska fan ut härifrån. Jag tänker usurper in the titles ifall du inte släpper ut mig. You motherfucker. It's time to usurp.
Grubinaire är väl ögestetsgud. Vi kommer ju inte ha en arving, men den här jäveln ska ju bort. Hur är det med council här? Vi måste tänka på att folk tycker och måste tycka om oss nu när vi har skapat den värsta grejen här. Har du ett jobbtitel? Var det någon som vill vara i kyrka? Inte en jävel. Nej, då tar vi den mest kompetent istället. Spymaster skulle vi kunna byta ut mot någon som känner att han kanske förtjänar det här jobbet. Nej, inte någon. Vi skulle kunna till och med ha lojala jävel här. Set crown focus. Ja, men den ska vara i kapital den. Hey, fuck off! Ja, oh, there you go. Jag bara blev försvinn för i helvete. Vi skulle kunna öka den här armén. Vi måste, jag vill ju sörpa din jävla skit här, vet du. Nu skulle jag kunna ta dem här direkt. Jag vill inte ha den här titeln och jag kommer bara ge bort den troligtvis, men det är väl på det viset jag kommer kunna ta mig härifrån, för han vill ju inte ransom mig. Kingborg has claims on my titles. Of course I fucking do, I'm your king! Om han är smart nu så borde han avrätta mig. 250 spel, I accept. Så, nu har jag ankerlin kommit ut. Det här borde ge mig någon mer på den här. Nej, det ligger på kvar på exakt samma. Tur att inte du är rent längre, din jävel. Jag tänker fan inte klicka i dig heller efter det där. Jag är lite fan heller på den här jäveln att ta hand om mig när jag är död. Nej, min morsa skulle kunna vara rent. Henne litar jag inte på för 5 euro. Du var en jävligt dålig court physician. Nu är det ju bara frågan här. Ska vi hämnas på vår kära lillebror som hade oss inlåst eller kusin och brutalt misshandlen? För jag känner att det skulle vara väldigt trevligt att få göra det. Fan, ska jag också gå och bli sån här jävla körkgubbar eller? För jag tror fan att det skulle kunna vara topkick faktiskt nu när jag är också när vi join Lucifer's order. No. Vi kan join a hermit på grund av att vi har mer lärdom och sånt. Hey! I'm a fucking hermit. Nu kan vi ha en apprentice där också. Du är bra på böcker. Du skulle också kunna vara den här rollen. Så vi sparkar dig, för du är en som fel i religion. Och så tar vi in min lärling här. Du får vara min läkare, för vi kommer ens att vara close friends. Så kan du såga ihop mitt ben varje gång det blir bekymmer. Vi kan ju bygga den här. Och jävla vad points man egentligen kan sno på sig med det där. Men shit, jag tror att det är värt att... Vi måste nog ge bort nordfolk. Jo, vi gjorde. Vi är alldeles för stora. Vi kommer ju ändra en centralisering och sån här drätt. Kan skulle jag nästan också kunna tänka mig att bli av med. Nej, den här skiten kan jag tänka mig att bli av med. Vet du vad? Är det någon släkting jag har som jag inte bryr mig om? Vassal. Court. Relations. Abroad. Nej. Vart har vi släktträd? Jag ska ge bort det här till någon släkting. Ett skitprovins jag inte bryr mig om. Family tree. Nej, det är ju fel. Det är den här som är den bästa att gå in i. Dynasty tree. Har ni några ungar jag skulle kunna ge landet till? Japp, yep, han är kins. Här ska du få en titel, god jul. Vad heter den här jävla dreten vi inte vill ha? Som förbundsade tjejer! Grattis, så nu känner vi att vi inte är riktigt för mycket overextended här. Och vi kanske kan bygga upp den där pointsen för att göra skillnad. Vi ska definitivt sätta in mer... Såna här heliga gubbar så att vi har en större armé så det ser ut som att vi är farligare än vad vi egentligen är. Så ja, smash ihop den där. Ingenting vi behöver bygga nu, va? Jag menar, jo, fan, vi ökar ju training ground så vi ska ha... den skulle kunna öka den rootness sizen och moralen och reinforcement. Men jag tror att det är barock och vi drömmer på först här. 400 spänn, det har vi att rå med. Jag skulle vilja ge bort en titel till. Är det någon mer provins vi skiter i? Jag menar, den är ju ganska garbage. Det värsta är att den är lite uppbyggd faktiskt. Är den här garbage? Den är mycket mer... Det skulle nog vara bättre att vi börjar slänga bort Kent. Trots att Kent är en fin provins så är den så långt bort så att den fyller inget syfte egentligen. Eller Essex som vi nyss snodde. Den är också jävligt bra. Nordfolk, oh my god. Jag antar att du är sämst faktiskt. Jag ger bort dig till samma person. Nej, du, det är min arving där. Tjenare, min kära kusin. Du ska få en till provins här. Jag vet fan heter den här provinsen. Fall, det blir perfekt där. För då kommer jag tjäna mer pengar av och inte ägen. Vilket alltid känns konstigt när du gör ett sånt beslut. Men jo, det är så det fungerar. Och jag får väl helt enkelt acceptera det. Får jag göra lager? Late. Yes! Det betyder att vi kan ändra vem som får ärva och dret så. Bam! Nobody can fuse. Vi kunde faktiskt öka det som vi fick en till provins. Men vi skaffar late. Och sen skaffar vi... Nu har vi fokus på Imperial här. Vi behöver alltså ingen form av någonting av legalism längre. Ja, men här kan vi ju centralisera lite mer och beskatta. Men det är basically it. Nu är det att vara ett majestät som gäller. Det skulle kunna öka i shipbuilding då vi tar den enda jävla båt. Det kan ju fatta därför att vi ligger inte vid vattnet, men... Hell man, whatever.
Så vi känner relativt nära vad vi gjorde tidigare. Du kan stanna i fängelsehålan, det är där ni gör hem, men ni är där av en anledning. Min arvslista såg ju inte ut som den bästa. När skulle vi kunna göra? För jag tror faktiskt att jag får göra den här nu. Det värsta är att jag hoppar en dotter, så jag måste garanterat klämma fram en son. 10 år och ingen ligger inne på mig. Ja, då är det all good. Ja, ja. Vänta. Det är så jävla många andra filurer som äger York. Så att det visar sig inte in att jag äger på grund av att den blir grå istället. Det är massa filurer, det är kanske därför jag borde börja revoken. Hur går det med min kära släkting då? Om du dör, är det någon som är in här? Your kinsman. Vet du vad? Du kan stanna i fängshålan. Alla som är i fängshålan är mycket bättre än när de inte är i fängshålan. Ingen som känner att de vill ha makt, perfekt. Du har för mycket makt, men whatever. Då gör vi så att du får bygga kulturen här, för kultur kommer vi garanterat alltid behöva. Spymaster gör redan sitt jobb. Du gör inte ett skit, men jag antar att du improver relations med alla andra. I guess that's something. Försöker hon ragga sig ut där igen? Kan du inte göra det på mitt skift? Ja, min praktikant dog. Det är också exklusivt min läkare. Men du då, är ju en bisk och bedöm i huvudet. Det blir väl helt perfekt att ha med dig istället. Kan jag få ett uppdrag här inne? Jag är ju med i Cool Kids Club. Jag har ganska mycket learning ändå. Och learning är väldigt bra på grund av att det ger straight up points på allting. Det är jävligt starkt och stabilt. Ja, ja. Jag tror fan på grund av att jag hade så mycket learning att jag bara straight up ärvdet. Det är mycket sjukdom här uppe. Vad är det för faction nu? Vem är det som bråkar? Increase council power. How about no? How about I just kill you? Du är ju på väg att dö, så det är väl bekymret redan lust. Varför gör ni så emot mig? Jag trodde ni älskade mig. Är det att jag har short range? För jag tror att ni ska tycka om mig på grund av att min tidigare lirare var jävligt omtyckt. Ja, +4. Uncontrolled vessel wars. Yeah, we're going to change that. Och så är de här extra grejerna jag får för min grej. Technology är fan ökar de här grejerna också. Statdiplomatin. Jag var inte särskilt diplomatisk då, men va? Jo, det var det jag var. Det är ju bara att de tycker inte om... Nej, just jag var kyrkogubbe och jag är tjej. Det är därför jag har lite problem med att få barn. Kan ju också bero på att hon är extremt sjuk. Vi kanske bara skulle låta henne dö. Jag har ju inga barn. Jag vet, jag är inne på Rivals. Jo, jag har en liten tös där. Dear colleague. Bla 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 bla, jag är dum i huvudet, saxen gick i sönder när jag kläppte mig förut, min fru är otrogen. Intressant. You should take me under your life and study the skies thoroughly. Yeah, sure. Nu ska vi gå i himlen här i 600 år, då får vi lite prestige. Bara vi får pengar och kunde döda dem, men gör dem ett civil war så låser vi bara in dem igen. Så vi liksom stabiliserar och sen börjar vi expandera igen, snälla säga att det var culture points. Den här sjukdomen börjar komma närmare. What is wealth compared to knowledge? Your knowledge of the stellar phenomenon increases. Night owl. Blir jag det för evigt eller? Jag förlorar stewardship ett kort tillfälle, men på tanke på att den är så låg redan så gör det ingen större skillnad. Vad säger du? Vem är det som vill bli utbildad? No, I have to keep going. Nej, vi ska bli riktigt bra på att studera. Sen så rapporterar vi om att vi absolut inte hittar någonting överhuvudtaget. Vågar vi verkligen ha det här, för hon kan använda den här grejen emot mig. Jag menar, jag utbildar mina ungar och släktingar så bra som möjligt, men det backfire varenda gång. Thinking. Faction har blivit tillräckligt liten, eller att ni har låst in er och vågar inte vara med. Jag tror att det var någon som lämnade med till allting. Prince Brojovic for England. No, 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 no. Go into hiding. Vem fan är det som vill mörda mig nu? Så du menar alltså personen som basically är vid hela riket vill mörda mig? Det blir en perfekt anledning för mig att låsa in dig. Finally! Bra, sätt upp armén för då kan ni inte använda den emot mig. Boom! Samla ihop er. Vi ska nu låsa in min bror. Jag tror att det är min bror, eller så är det en kusin va? Ja, det är en släkting. Nu ska fan inte döda mig. Jag trodde att vi kunde vara... Oh my god, kan jag inleda en relation med min kinsman? Vi är ju både homosexuella. Jag spenderar 70 spänn. Vi har råd med det. Vi är så förbannade rika. Fortsätt att kolla i himlen. From treasure. Vi skulle kunna kanske sno på oss lite fler sådana points. Dut! Se till bara att jag inte leder de här förbannade striderna. Ah, building time. Du är helt inkompetent. God damn it. Vad betalar jag dig för? Vad är det nu för faction? Vi tänker slåss för vad som är rätt. Jag ska få visa er vad som är rätt. Det är de här tre provinserna, så de lär vi inte ha mycket att säga till om. Vi måste bli mer och bättre. Det försvann våran diplomat för tillfället. Det är ingen som känner att han vill ha makt. Det vill han ha, men... Han hatar oss riktigt mycket oavsett vad. How come?
Desires the County of Essex. Yeah, you're not gonna get it. Fire from Council, det var det som nog irriterade han lite grann då. Det kan nog faktiskt bli så att han backfire lite och försöker mörda mig. You are satisfied with your progress and will conclude your research, letting your mission come to an end. You will conclude your research. Ja, det finns flera stjärnor i himlen och jag har räknat flera av dem. 2 år, perfekt, nu jävlar. Ska vi bränna det? Fast vi vill ju faktiskt att din armé ska titta upp som förra gången, så vi kan slå ner den och snå på sådana här extra skåren. Klarar jag inte det tillräckligt? Här tyckte jag att jag gjorde så jävla bra jobb. Ja, jag duger aldrig. Vad fick du den vägen? Det var märkligt. Du kommer inte undan den här gången. Ha då, kund! Det är så fin årskull när vi ens är döda den här. Camp Fear har inte riktigt nått oss fullt än, så det lever vi fortfarande gött i liksom. Ta ner den större först. I will beat you on the battlefield. Den låser in dig i min sexkammare. Ja, ja. Ska ni bara förstå hur kinky jag var på medeltiden här. Röstig spiker, en trasig kamasutra docka och en överviktig tjur. Ja, det är det bästa bedesen, det vet ni. Kinky, du blir inlåst redan direkt. Perfekt, offer peace. Badam. How about I just revoke a title from you? Jag har ingen anledning att göra det för tillfället faktiskt, men jag kommer garanterat troligtvis göra det senare. För han har den med titeln. Det är om jag skulle sno den här titeln och ge den här, för jag litar ju mer på den här ungen än vad jag litar på den här jäveln. Men om jag skulle ta det, mitt land är väldigt dåligt uppdelat. Jag skulle egentligen vara en duchy över ett område och bara äga de provinserna. Right now så äger jag lite här och där. Det är ju vilt. Vilket nog är den sämsta delen i riket för tillfället. Men jag skulle kunna anställa nu när jag anser att jag låst in min släkting. Känner du att du skulle klara av det? Du skulle faktiskt kunna få jobbet som steward. Ja, ja. Jag tror till och med att han blev riktigt bra i, men jag gjorde det. Bra, då har vi äntligen vänner och kan uppskatta varandra och sprida kärlek. Oh, bra diplomat. Smör för påven. Jag vet att jag fortfarande får usurp, men jag vill inte usurp än. För jag har inte desmond size, det är om vi ökar till high centralization. Min fru är gravid, halleluja, det trodde jag aldrig jag skulle vara med om. Vad skattar ni om när det är jävla banditer? Points. Neophyte. Kan jag göra någonting här? Tempelgubber tycker inte om mig. Jag kan försöka göra en potion och sluta vara till präst. Och jag kan bränna av mig i fingret och låtsas som att ingenting hände. Har vi soldater nog och håller koll att du kan stanna i där du är. Och du ska fan inte lämna på ett bra tag. 27 spänn för... det ökar ju prosperity och sånt, men... Jag plockar bara den där på grund av att jag fick så mycket värt i prestige. I'm like, hell yeah, that's a good deal! Prestige är ju straight up score du kommer använda senare. Barackerna blir färdiga de nya. Mer soldater. Vi har tappat lite på grund av att vi bet gubbe eller vadå? Ja, vi drar en training grann i alla fall. De var faktiskt billigare än vad det andra var. Vi måste börja spara upp pengar nu. Jag bränner ju en jävla massa pengar. Det värsta om jag ska bygga den här dreten. Då kommer det försvinna mycket mer pengar. Jag menar 25 spänn. Jag kommer garanterat ramla på en 500. Men vi skulle kunna göra så fantastiskt smart och vackra grejer. Och jag fick en son! Trasan! Perfekt. Det ska min son heta. Hoppas du blir bra. Vi ska ju faktiskt se till att du kommer in här och blir lite low-key arving för hela riket. Nu när vi faktiskt har den administrationen. Och titt, de två närmaste som ska ärva inlåste. Så vi vet att det fungerar riktigt bra. Deras fruer är också dö och allting. Det är riktigt. Det är precis som i verkliga livet alltså. Och ja. Shipping Siege. Alltså Siege skulle vara ganska bra för oss, för att vi anser bråkar som är med. Men i slutet får vi plus 100%, så vi halverar. That will be pretty good, men det kommer vara mycket större borger då också. Tjenare, vi vill att du bygger ett laboratorium. Or shall we raid his laboratory and claim to be ours? Accept! Time to raid! Invite to stargazing, I look some fucking dumb. It was not hard to locate Neophyte Girl's laboratory. Tells me as the evidence cast a white old blah blah blah. Keeping in secret doesn't know proper guard. He continues blah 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 blah. Prepare a potion of dreamless sleep for his. Basically, that we can drug gun 67% chance. We can distract them. And so shit, we drug him for another 2 best chance, man. Ooga booga booga!
By some miracle, managed to empty the little vial of potion in the jug before brought to the guards. Within the quarter of an hour, they are snoring softly. We must hurry. The blight effects don't last forever. I whisper in sneak pal. What now, brother? Let us focus on the destruction. Item of value. Let us take care of sabotage. Our goal is maximum damage. You stay together, safer but not effective. You split up, cover more ground effective but riskier. Yeah, shit. Han förstör och jag letar upp något viktigt, det gör vi. Det är intressant här, vi har alltså gjort ett inbrott. Det är lite som när vi snodde de värdefulla sakerna i kyrkan. Se vad vi får här nu. Oops. It seems that I have gone into the jail again. Ransom för 250 spänn. Oh, vi behöver inte göra det. You stay imprisoned. Hey, I'm out again, men jag förlorar alla mina viktiga points. Vad är det här? Har ni 100%? Jävlar vad soldaten där ramlade upp. Jag visste att du skulle bli ett bekymmer förr eller senare med din otroliga armé. Trots att du är sjuk som i helvete, men då fan vill du inte ramla av pinnen och dö. Det är ett mindre bekymmer. Så vi lyckades alltså inte stära de heliga grejer utan fick massa däng istället. Ja, ni vet vad det här betyder. Till nästa gång. Tack och hej.